Nu är jag vid till Argentina, till det högsta fjället i Sydamerika, högsta fjället utanför Himalaya. Det är Aconcagua. Knappt 2000 meter högt. Jag har alltid varit en friluftsmänniska, men senast ni har vi jag fått oss mycket ordentligt några ändamål. Bottnen är flöjen ur Ryan och det har varit mitt ändamål vi lov det har haft familj och barn kon och då tar det inte hemma mer nu kommer det sån ofri ramme. Det har lust med att i Charlie har vi haft några ändamål. Men för en år så jag nu tar fan ändamål vi lov som man kan säga. Det är alla mer uppe på Hamsens högsta toppar. Och här är så Aconcagua en av dem. Näst högsta av dem är Tinton i världen. Så det är som är färdig nu. Det är rätt lugnt jag var. Det är ganska schysst ut. Jag vet inte men hur ser så tog det en öliga tog jag packade att det skulle vara nöjakt 30 kilo. Det går sig inte mer. Jag vill ju grej på att det måste köra mer. Så här är färre forskjellige ord. Och flotta sig runt och färre i riksvägen där för. Väl man det. Jag var nöjd till att packa fylla allt i lomman där och i lilla säckar och allt det. Det är avmarkar kan man kan ha i. Och blir skit. Så hände själva det att jag fick inte filma att det för att checka in till att skriva flygvärn. Checka in till Hamburg och jag skulle till jag vet inte jag skulle till hela glömta. Så det är typiskt det och dejliga fettlet alltså alltså nu är hjärtat börjar bänka och är spätter och då jag såg att det är väl inget problem och bagagen vi är smart en 21 kilo ska vi 23. Så det är super. Jag ska till Frankfurt var det. Nu får jag lite. Nu har vi check in till Jack. Det var inte utan svårsle. Det var sträv man redan vi. Och nu kunde man knappt ha avmarska bagage tog att kabinen var fått så att och till autosama så också jag om att packa om att men det ger väl lugga lite mening så jag ska gå göra till Buenos Aires så är att avmarschingar så jag låter vara som det är. Jag får checka in till Hamburg. Jag vet inte hur jag finner Hamburg på Island. Och det har skilt inte och det var inte så att jag skulle till Rörsla Hamburg, jag skulle till Frankfurt. Så nu är det rätt här i kaos. Jag har akkurat runt att titta några pengar och några dollars och tasta allt det rätt in helt det. Här kommer inte pengar ur så det må jag så pröva att vita hur det är som får några pengar. Nu har vi funnit här som vi ska färra samman vi. Men när jag pratar ut här, då ska vi vara så. Jag skulle ju bara vara alla på att där och vid kameran. Men jag har helst bara där till fitter och lattrar vi är gärna. Och en del långt och han kommer där att vi också. Han långt och lagt till att vi ska sova tältet samman. Så det är väldigt. Men hon skulle fly lite senare eller? Hon skulle fly, vad var det? Ja, ja. Okej, kanske. Det blir bra. Det blir bra. Jag syns inte det gjorde något med det flyskiftet. Vi kom till Frankfurt och här skulle vi så skifta flickvara. Och jag mot byta fjall här så jag fyllt ett anke etter. Så är han klockan 8 morgon. Det är avvarskar läge. Men läge är gott. Det är inte att det är gott. Men det är inte så snällt.
Alla ta vara vet. Så nu får jag hoppas att det bestämmas med och det som är mer är det som är farligt för det mesta berg makrell och svält. Ja, och ton. Men nej, folk är så ska det spela om man är och kan alltså. Jag ska bara ha åkt. Oj, en fast. Ja, och det är också där. Ja, vad gör du? Jag sitter samman med en Notjon vindmanager här. Han säger han ska till jag vet inte kvar han ska för han är från Colombia och han är NATO med vår kontra intelligence och allt möjligt. Jag vet inte att det ränner mig och sådana folk. You guys are Här sitter han och Aconcagua? fortäller. Aconcagua. Han fortäller rövarsöver. Oj. Ja. Vi ser liksom ut på vi alla ska på tur då. Ja. Alla andra går liksom komma vidare. Caps. Ja, caps. El equipaje deberá haberse guardado de manera segura sin obstruir ningún pasillo ni salida de emergencia. Guarden ahora sus ordenadores portátiles completamente apagados. En el equipaje de Vi kom så mycket längre att vi får lända kvar lite i Buenos Aires. Här ska vi så bo här. Det är stället som vi tvära. Från och här till Aconcagua. Och här sitter att världen här. Så där vi kom framför och fyra mans feralajaren jobb och hon sitter och krästar. Snällt är att man kan nu och då vant för så jag släpper att som Atlantshavet är det inte fler dagar. Ja, det kan ska rävla en examen men nu så tar det 13 timmar det inte ur Hamburg till Buenos Aires. Och att nu kan man inte att först kan köra upp så man har huxat sig så fratt om maren. Hearty welcome to Buenos Aires. Please remain seated with your seatbelt fastened until we have reached our final parking position. And wir wünschen Ihnen einen schönen und erfolgreichen Aufenthalt hier oder aber eine angenehme und sichere Weiterreise. Nu kommer vi från minus 20 och till plus 20. Så det är en öjlig bröjting, men vi ska så skjuta brejten än. Nu skiftar vi vi ska köra till annan flygplats. Så jag tänker jag tror kvarter. Och härifrån skulle vi så flyga till detta steg som blev vi glömma och skjuta. Här som vi har hotellet. Så det har vi rätt en länk för. Här är mitt på mig. Ja. Nej, då är det bara att gå i varmen. Är vi alla här? Ja, har vi gjort ärligt? Är vi säkert på alla här? Ja, Jan är med oss. Inte ända från honom stör. Det är mitt på innan. Men flygplanen så gjorde det han blev stanna i alla gånger. Det så tar vi det på. Ja. Tror det går gott med det som är ringar. Jag tror jag vill känna hoppa.
Du må skyve ut litt den underste. Vi er kommet til innanrøykesterminalen, og her er det forfeltelig folk at han vil her. Her er det køyer og i lenka bane. Så lengt eia røkker er køyer, men vi skulle flikva en klokka 6, og klokkan er nu ikke mer enn 12. Så vi får nok lost til tannknuten. Vi blir altså ikke for seg inn, og alt det her som vi tar via og bagasjen for å få til å passe, og alt det her passer ikke som nøk. Og det er en spårning om hvordan det som er etnast vi tog i. Nu är vi klara för att nu är allt packa, bagagen här. är öl. Ja. Ölet, men det är inte annars göra än bara att pröva om vi släpper kök nu. Det är bättre att vara 4 snären, 4 vären än 1 snären. Och jag har via allt och nu flera dagar och justera. Och nu är det så att inte problem är något som helst. Så alla storaner och allt ströj och allt det här var... Ja, inte till långa nytt och så ska man göra det som rätt är. Men det är inte att lugga. Så det gör det. Det finns bagagen sørst for hesene, så færer vi av hotellet. Hotellet och när kameran att det var flöj så Janne frutja dagen. Frutja dagen satt när part för vi då flå. Och här var så flöj lika till nu är midnatt. Det blir ju månad där. Det är månadsnatt. Klockan är 12. Så det var en trick för turer, men det är ju inte väl. Och det vi har på bagagen av via ratt och det var inte så stor antydning efter något döma, men jag bättre ha det gjort. Och allt det som jag har lett li efter hemma till inte något som jag får saknat alltid. Morgondagen han börjar vi morgonmöte och så kommer det så skulle vi vara klar klockan 12 och vi inspektion till skulle kanna utgärna chock. Så ska jag packa allt ut åter och lägga det sånt. Så vi går hit checka det här och så får vi det leja det som manglar. Maybe you need two together. Yes, I have this one are underneath. Yeah. And I have And that you can one. use it this wood? Yeah. Okay. I have tried it. Perfect. Pants? Pants, these are the tracking pants here. These ones.
You normally walk with this? No. No, I walk with the yellow ones there. Ah, perfect. Man kan ha kläderna så men det är väl inte näck för henne jag finna problemer här. Här blir kan ha flera för. Hoppas jag. Annars kan man köpa också. Hi, sure. Ja. Fancy. And this. Okay. Can you explain to me what you are doing now? Yeah, I am checked your equipment because we need be prepared for the expedition and more close to the mountain to Aconcagua don't have any shops or something if you need rent something. And the best form is this. Check previous and tomorrow we start. Yeah. Sorry. And is this okay? Okay. Det vi først at jeg får noen helt særlige gaver i Løyvån, og i det har vi finnet en gave, en fantastisk gave. Jeg har finnet en det ikke. Jeg er helt at det var sunnedager og jord. Nu visste jeg så at det er sunnedager i det, så jeg har finnet en hele det ikke av livet i. Pluss det at det var en tøyme fyrre oppe enn jeg helt. Så en det og en tøyme ikke. Hva er livet i kjærlighet? Nu har en dame akkurat vært her og kanna utgjørende sammen, og vet om vi har alt det vi som vi skal bruke. Og det vil si at her var alt som det skulle være. Det eneste som jeg har forlagt meg omforstående pannelampan, men hon självant är vi, det har vi kanna. Det är inte som jag har glömt efter hemma, men jag minns inte vad det var. Det var ett som jag kunde också ha haft vi som inte har tidigt vi. Och här så jag det så alla härligheterna. Här är vattenflaskor, pisseflaskor, solkrem, tunnabuxor jag gäng in till basecamp vi. Lille skeggvar och större skeggvar och vantatte skeggvar och Mount Everest skeggvar och jakke buxor och här är så smäckfullt av öllon och här är han tjutje jakken. En 5-6 par av forskjellige hanskon och vötton och nätunderkläder och donbuxor. Hon greina synder att dun shortsen hon kommer. Och det här visste virka som hon kanske har sett här för ett dun shorts. Det var spännande att få bruka det, men jag köpte mig en dunbuxor i Oslo till var Benjamin att det för att blåa för. Kallt vi inte dunbuxor där dunbuxorna som annars har det där läge efter i förrjun så där är så tjocka. Nu köpte man en tinner. Veltos. Og her er eisne svimmehiler. Ja, det må jo. Ja. Øystein, dere som prater om sånn kammerbenk. Ja, stemmer det. Ja, noe. Nej, nu leger vi og så går vi og koser oss og slapper av. Ja, vad är det vi tränger? Vi trenger stegjern. Se her. Ja. Gode pigger å henge fast på steinene. Det er bra. Det er perfekt. Jo, jag vill ju leje ut här. Hon är inte boilig. Här då att tjäna pengar här och det är så vill inte att ta skuld. Kunde bara haft det vi hemma från, men det var så besvärligt vi att skulle bära allt. Så leja det här helt. Så får jag hem och packa allt. Han och John. Så jag kvilla mig till imorgon. Han ska få sucha sen dra på in honom. Och ikväll detta är vinhuvudstaden i Argentina så jag det. Nu dricker jag inte vin, men det kan säkert bli hon allt legalt. Så kan andra dricka det.
Här en gulla. Det här är inte Mars och inte Snickers och så det ser inte ut men jag har så funnit något KitKat. Ser inte ut så. Veldig hyggelig bilde. Ja, sånn. Ja. Ta en med litt zoom og en uten. Ja. Nei. Nos vamos a ir a borrar. A ver, no vamos y la borra. Medium. Åh, herregud. Den var skjønn. Åh, herregud. Du kan ta den. Det må være et bilde. Hva det vi har bestilt? Ok. Ja. Están los 8, sí. 2, 3, 4, 5. Y ahora vienen las Barbies, chicos. Og for at begge to ville helst ha noe som ikke hadde bein og ikke fett og ikke så mye sener. Det er bra du som bestilte den da. Ja. Ja, nei, dette er Tibo. Ja, kan vi gjøre det for Kan du spørre om regningen samtidig? Fordi det tar så lang tid, så bare tar vi det med en gang. Greit da. Ja. Det så jo kjempegodt ut, dette her, da. Trilogía. Blanco con dulce de leche. Ja. Sí, lo único que... Sjokoladis også. Ja. Sí, se lo salen tanto, los dos son tanto. Ja. Así que no hay problema. Vi tar inn noe i Vimon også. Det der så ut som en Han tar bare, ja, du skjønte at han tar med kriteriene, og så må vi bare dele det opp. Vi må gå gjennom det selv. Min største veiklæs å pakka, og jeg har nu pakka i alle år, og blev sturen hvordan vi alt skulle få oss på plass. Så jeg stikk feil av døven og helt at det var i det, vi skulle begynne å genge til det, så ikke til morgen. Og vi venning så brøydast nek ting ble bedre, og nå har jeg vant så mye nek vi, jeg sier her. Patchingen er nå alltid det gonger svære vel. Jeg finner ikke alt i taskene her. Fotoutgjør og hikko og akkurat. Og han tar vi rabæsjonen, vi til samme eisene, til å bære og gjøk noen delen. Hentan fyrir så oppa muldøyre. Jeg skulle ta stakkars muldøyre bære til 25 kilo.